typiska. Cecilia Kristersson, prorektor på Malmö högskola, och har fått detta ärevärda uppdrag av föreståndaren för Centrum för akademiskt lärarskap, Patricia Staff, att jag ska få lov att inviga Medieverkstaden, Malmö högskolas medieverkstad. She could guess a landing spot on the dark side of the moon. I suppose she could guess a cave. Jag kan ta den här fast. Nej, nej. Färger.
Det är ju nicken.